Pontus, det blir förlust ikväll mot Luleå. Hur skulle du sammanfatta matchen? Ja, att ha två första perioder som inte är nöjda med alls. Kommer inte upp alls. Sen tycker jag vi gör återigen en bra tredje period här i Luleå sist också. Så att gör en riktigt bra tredje som vi ska ta med oss och fortsätta göra det drivet som vi har i tredje. Du gör det viktiga kvitteringsmålet. Beskriv situationen. Först får vi göra en form. Får den cirkla runt den och sen gör Jynge och Tobbe ett bra jobb och Tobbe hittar mig bra i mitten så att det blir ett bra skottläge och sätta dit den. Och Luleå är alltid jobbigt att möta. Var det grinigt där ute på isen? Nej, tycker jag inte egentligen. Två första prov, vi är ganska tröga än de två första så det blir lite att vi håller tillbaka lite känns som så att, och sen i tredje kom vi ut med driv men ja, känslan vet jag inte riktigt om det kommer riktigt upp i den här matchen. Och senaste matcherna har det varit tuffa tredje perioder. Idag står ni för en stark insats och kommer tillbaka. Vad gör ni annorlunda? Ja, men vi kommer med driv. Vi håller pucken på ett bra sätt. Som kommer samlat. Och, ja, är mer modiga med pucken. Det är där tror jag nyckeln är. Och på torsdag väntas en ny match. Då LHC borta. Vad tar ni med till den matchen? Ja, men tredje perioden, det är drivet. Den kaxigheten i spelet så ska vi försöka göra det över 6 minuter. Tack så mycket Pontus för att du stannade till. Tack.